Här i graven vilar Karin och Bror Mårtensson. Karin kom som distriktssköterska till Hästra där hon träffade Bror och gifte sig med honom 1959. Karin som engagerade sig både i kyrkan och i kommunen var i många år socialnämndens ordförande. I Öreryds församling var hon både ordförande i kyrkorådet, kyrkostämmans ordförande samt ordförande för den kyrkliga arbetsföreningen. Likaså var Karin även ordförande i Isabergskretsen, lokalföreningen inom Röda Korset. Bror var som texten på stenen anger nämnde man. Han ingick i den kommitté som bildades 1972 för att inventera byggdens torp varefter socknens 35 torp och backstugor lokaliserades och utmärktes med skyltar. Bror Mårtensson har också skildrat torpen och dess invånare i boken Torpar i hävd och sägen” När Örerits hembygdsförening bildades 1975 var Bror självskriven ordförande.